God morgon internet och happy Quantum Supremacy Day, eller kvantöverlägsenhetsdagen, eller vad vi nu ska kalla det. Och jag vet inte exakt vilken dag vi ska fira, för det här har ju varit känt ett tag. Men nu har Google släppt sitt eget dokument där man beskriver hur deras kvantdator, den 54-qubit bestyckade Sycamore-processorn, har klarat av att lösa ett problem som det skulle ta en traditionell dator, en traditionell superdator ska vi säga. Man jämför sig med IBMs allra snabbaste superdator. Skulle ta den 10 000 år att lösa, och kvantumdatorn här nu gör det alltså på 200 sekunder. Så att vi kan säga att vi har gått ifrån 10 000 år, vilket i princip betyder att det är olösligt, till 200 sekunder. Och att det är olösligt med en vanlig superdator eller en traditionell dator, det är liksom definitionen av quantum supremacy, så som man satte det för 10 år sedan ungefär. Och det här betyder alltså att vi nu har en dator som åtminstone i teorin kan lösa uppgifter som var helt omöjliga att lösa med en vanlig dator. Nu är IBM redan ute och försöker göra damage control här och prata ner det här lite grann. Man säger till exempel att nej, men det är inte 10 000 år för den senaste versionen av vår, nu ska vi se här vad den heter, jag hittar inte den nu, IBM superdator i alla fall. Man säger att det skulle bara ta 2,5 dag för den här senaste versionen att lösa just den här uppgiften. Men det är fortfarande från 2,5 dag till 200 sekunder. Så oavsett vilken måttstock vi använder så är det här fantastiskt. Jag tyckte Sundar Pichai, Googles vd, han uttryckte det bra när han bemötte kritiken att den första flygturen som bröderna Wright gjorde, den var bara 12 meter. Liksom. Så kunde man då definiera det som flygning? Kunde man i den stunden förutse vad som skulle bli i framtiden? Sen, jag är inte sponsrad av Emirates, men jag ska snart hoppa på mitt plan här. Att vi liksom... Det här är ju ett steg på den vägen, va? Och det intressanta med detta är ju att vi efter närmare 30 år tror jag egentligen som man teoretiskt har definierat att kvantdatorer kommer att komma. Nu verkligen liksom i praktiken är framme där vi börjar se att nej, men det här kommer att funka. Liksom. Det här kommer att gå att göra. Och det här är ju naturligtvis mindblowing. Jag har tidigare varit inne på hur algoritmerna har blivit så mycket bättre här nu med tiden. Det är klart att hårdvaran har utvecklats och Moores lag och allt det där. Va? Men det som egentligen har gjort den stora skillnaden nu, det har ju varit hur algoritmerna och programmeringen har blivit bättre och sådär. Men här nu så tar vi äntligen ett jättekliv över till en helt annan sorts dator. Och jag ska inte gå in på den tekniska beskrivningen av det här, för det kan ni läsa om ni är intresserade av det. Men jag kan definiera det som att ett nytt problemområde som dyker upp i det här nu, det är att medan den gamla traditionella datorn egentligen går, alla vi kan förstå den, om du har en bra lärare och lite tid och intresse, så kan du sätta dig in i hur den traditionella datorn funkar, för att den går liksom att översätta till mekaniska komponenter. Vi kan se det här framför oss. Formlerna och definitionerna och för minnesadressering i en traditionell dator går att begripa. Liksom så här. Men när vi nu tar steget över till kvantdatorer, så säger alla som är insatta i det här att en av de stora utmaningarna det är att vi saknar liksom en begreppsvärld och en förståelse för att beskriva detta. Vi kommer ha en enorm brist på människor som är tillräckligt duktiga på abstrakt tänkande och tillräckligt smarta för att sätta sig in i och kunna arbeta på riktigt med den här utvecklingen. Google har verkligen liksom, alla de som jobbar med det här idag, Google och IBM och alla som har jobbat med kvantdatorutveckling, de har liksom verkligen vaskat fram det som går att vaska fram egentligen. Så tipset är väl att om du har en ett- eller tvååring idag, så börja trimma dem i kvantdator riktning liksom så här, för de kommer att bli superheta på arbetsmarknaden. Long story short, som sagt, jag ska snart borda här så jag måste fatta mig kort idag. Du får göra lite egen läsning om det här, men det här är i alla fall ett enormt genombrott, och det är första gången på egentligen sen den första traditionella processorns introduktion som vi ser möjlighet att göra ett riktigt kvantsprång. Pun intended. Det är så häftigt. Läs på. Fundera. Det här det är datorkraft som vi inte ens kan... Det är jag. Vi ses imorgon. Ah.